Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar statsminister Ulf Kristersson och justitieminister Gunnar Strömmer. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgängliga på regeringens webbplats, regeringen.se. Välkomna hit till den här uppdateringen av regeringens arbete med den svenska och den internationella säkerhetssituationen som är välkänd. Som alla vet så har vi ett komplicerat säkerhetsläge både i och runt Sverige. Vi har för det första kriget i Ukraina. Det måste nämnas självklart så. Sverige är fortfarande inte fullvärdig medlem i NATO och kriget härjar i vår närhet. Det finns också aktörer som vill oss illa på olika sätt, som sprider eller vidarebefordrar bilder av Sverige som är farliga. Vi har desinformationskampanjer från i våras och förra året. Vi har en ryska narrativ som sprids om Sverige med olika syften. Det kan vara för att förhindra en svensk NATO-anslutning. Det kan i största allmänhet för att sprida en bild av Sverige som inte stämmer. Andra vill använda Sverige som en scen för att sprida hatiska budskap. Det kan både vara svenska medborgare och människor som kommer till Sverige och använder svensk yttrandefrihet för helt egna syften. De drar in Sverige i internationella konflikter på olika sätt. Och Säpo har också varnat för en förhöjd hotbild, inte minst under den senaste tidens aktioner. Regeringen jobbar på mycket bred front, vill jag säga. Det kanske också är självklart för de flesta svenskar att det är många saker man måste göra i en sån här situation. Det första är naturligtvis hela NATO-frågan. Överenskommelsen i Vilnius var helt avgörande för svensk långsiktig säkerhet. Vi ser fram emot att slutföra den processen här efter sommaren. Diplomatiskt. Tobias Billström, utrikesministern, har haft väldigt mycket kontakter runt om i världen. Både med länder som är mycket snarlika Sverige, och återkommer till det. Men också med olika muslimska länder. Med det viktiga budskapet till dem att vi står upp för svensk yttrandefrihet. Att vi förväntar oss att de respekterar svenska ambassader och säkerheten vid svenska ambassader. Men också förklara skillnaden mellan budskap som enskilda individer sprider. Inte minst om det är hatiska budskap eller föraktfulla budskap. Skillnad mellan det och vad den svenska staten står för. Tobias Billström har haft ett stort antal kontakter. Inte minst med de medlemsländerna i den organisation som också träffades igår. Underrättelsemässigt, självklart. Det mesta av det sker av naturliga skäl i tysthet under radarn. Men det är extremt viktigt att kunna upptäcka hot tidigt. Att olika underrättelsemyndigheter samarbetar väldigt tätt. Att stoppa farliga människor från att komma till Sverige överhuvudtaget. Vi står i daglig kontakt med de svenska underrättelse- och säkerhetstjänsterna för närvarande. Så allvarligt tycker vi att situationen är. Gunnar Strömmer har ju tidigare beskrivit skärpta åtgärder för att bekämpa terrorism och intensivare samarbete mellan olika myndigheter för att upptäcka saker tidigt. Carl-Oskar Bohlin, minister för civilt försvar, tillsammans med Myndigheten för psykologiskt försvar har ju diskuterat desinformationsrisken och bedrivit folkbildningsarbete närmast att vara misstänksam gentemot budskap som sprids i Sverige och om Sverige. Jakob Forssmed, socialministern som också bär ansvar för relationerna till olika trossamfund, har en tät dialog med olika trossamfund i Sverige. Och han och jag har gemensamt haft flera möten också med trossamfund, både muslimska och med andra trossamfund. Och vi gör det än mer intensivt just nu för att beskriva svensk religionsfrihet, men också respekten för olika religioner i vårt land. Johan Forssell, som är bistånds- och utrikeshandelsminister, han har ju samlat företagsledare, svenska företagsledare, inte minst i Mellanösternregionen, för att med dem föra en dialog om hur de ser på situationen och hur de också kan bidra till att beskriva en korrekt bild av vad Sverige står för i de länder där de verkar. Slutligen så pågår ett arbete under Maria Malmö Stenegårds ledning
kring att lägga om den svenska migrationspolitiken. Allt detta ska ses i ett sammanhang. Vi stärker säkerheten för Sverige. Nu på torsdag så kommer vi fatta ett beslut om intensifierad inre gränskontroll. Och Gunnar Strömmer kommer strax gå in närmare på vad det betyder. Men det är alltså att personer med mycket svag koppling till Sverige inte ska kunna komma till Sverige för att begå brott eller för att agera i strid med svenska säkerhetsintressen. Själv har jag haft en mycket tät kontakt med Danmark och den danska statsministern Mette Frederiksen, som ni noterade här i förrgår när vi gemensamt gick ut och beskrev våra kontakter och vad vi nu gemensamt gör för att mildra effekterna av de aktioner som då fortsatt ägde rum framförallt i Sverige. Sverige och Danmark är ju två av världens mest välfungerande demokratier med lång demokratisk tradition. Vi står upp för yttrandefriheten, vi står upp för demonstrationsfriheten. Vi har en mycket stark tradition av religionsfrihet och att respektera olika religioners trosuppfattningar. Allt detta har vi gemensamt. Men vi har också gemensamt att vi nu gör en gemensam bedömning av att det är en farlig situation för vårt land, för våra båda länder. När vi dras in i konflikter där våra länder uppfattas stå för saker och ting som enskilda människor har laglig rätt att yttra i våra länder. I förrgår kväll så meddelade vi ju samtidigt att vi nu på olika sätt tittar på möjligheten att stärka säkerheten i Danmark respektive i Sverige. I Sverige till sist, innan jag lämnar över ordet till Gunnar Strömmer, så överväger nu alltså regeringen om en ändring av ordningslagen skulle vara lämplig och möjlig och hur den i så fall skulle gå till. Det handlar alltså inte om att inskränka yttrandefriheten utan det är i så fall bredda prövningen av tillstånd för allmänna sammankomster så att ett bredare säkerhetsperspektiv än bara det allra mest lokala kan göra sig gällande. Allt det här förutsätter noggranna överväganden av en viktig fråga. Det är ingenting man gör i brådrasket utan det prövar man mycket noggrant i så fall. Med den inledningen Gunnar så får du beskriva närmare. Tack så mycket och jag kommer alldeles strax att redogöra för det nya uppdrag som då regeringen avser att fatta beslut om på torsdag. Som handlar om att intensifiera då arbetet med kontroll över den inre gränsen mot bakgrund av det allvarliga säkerhetsläget. Men låt mig då bara först säga några ord om statusen för en analys av rättsläget som vi aviserat att vi gör på Justitiedepartementet sedan en tid tillbaka där fokus då ligger på ordningslagen. Och till att börja med så tycker jag det är väldigt viktigt att påminna om bakgrunden till det arbetet. Som ni känner till så vann ju ett par domar från kammarrätten laga kraft här i juni månad. Och i de domarna så slogs det fast att polisen inte har rätt att neka tillstånd till allmänna sammankomster med hänvisning till risk för terrordåd och liknande hot mot rikets säkerhet. Rättsfallen handlade alltså om hur ordningslagen ska tillämpas. Bakgrunden var ju att polisen tidigare år hade nekat tillstånd till några manifestationer där Koranen skulle brännas med anledning av att Sverige då enligt säkerhetspolisen hade gått från att vara ett legitimt mål för terrorattacker, ska vi säga, ett bland andra västerländska länder till att vara ett prioriterat mål för sådana attacker och att det hotet vid den tidpunkten var tydligt kopplat till koranbränningar i början av året. Till bakgrunden har också att under våren skedde flera gripanden. I början av april så greps 5 personer i Sverige misstänkta för stämpling till terroristbrott. I maj så greps 2 personer i Tyskland misstänkta för att ha planerat ett terrorattentat med potentiella mål i Sverige. Så startpunkten för det här analysarbetet det är alltså de här då kammarrättsdomarna som jag just nämnde. Och den sakliga bakgrunden handlar om Sveriges säkerhet och säkerheten och tryggheten för svenska medborgare. Den som följer debatten ser att även andra lagstiftningsfrågor lyfts fram av olika. En del vill återinföra trosfrid av finsk modell. Andra vill ändra i lagen mot hets mot folkgrupp för att förbjuda kränkningar av till exempel religiösa skrifter. Och jag ser inte att det är en aktuell väg. Till att börja med så skulle det innebära väldigt långtgående och generella inskränkningar i yttrandefriheten. Dessutom så förutsätter det i praktiken grundlagsändringar.
Bestämmelsen om hets mot folkgrupp, om vi tar den då, som utgångspunkt, finns alltså inte bara i brottsbalken, utan den har sina motsvarigheter i tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Och det är praxis att ändrar man i straffbestämmelser av det slaget så ska man göra motsvarande ändringar också av grundlagarna vid samma tidpunkt. Det tar tid, och regeringens utgångspunkt är alltså att om man överhuvudtaget ska göra några lagändringar på det här området så ska det ske inom ramen för dagens grundlagsskydd för yttrandefriheten. Och det är då sammantaget bakgrunden till varför vårt analysarbete inom Justitiedepartementet har tagit sikte på just ordningslagen. Vi har inte fattat några beslut om att tillsätta någon utredning om detta, men vi arbetar konkret med hur direktiv till en sån utredning skulle kunna se ut. Och vi gör det för att få en, ska vi säga, en precision i arbetet. Tydliggöra frågeställningarna, tydliggöra riskerna med att gå en sån väg och också tydliggöra de noggranna intresseavvägningar som måste göras för att vi ska ha ett så precist underlag som det bara går innan vi fattar beslut om vägen framåt. Inriktningen i ett sådant arbete handlar ju inte om att förbjuda vissa yttranden utan att i sådana fall se på den praktiska tillämpningen av ordningslagen. Till exempel frågan om huruvida rikets säkerhet i form av ett terrorhot eller kunskap om att en statlig aktör agerar genom bulvaner i Sverige för att skada våra säkerhetsintressen. Om det är sådana omständigheter som skulle kunna vägas in vid en tillståndsprövning rörande en allmän sammankomst. Idag är vi väldigt sårbara i sådana situationer. I arbetet ingår förstås också att se på andra länder som har ett starkt skydd och en stark tradition, precis som Sverige, för när det gäller yttrandefriheten, men som har ett större utrymme när det gäller ordningslagen. Till exempel Norge, Nederländerna, Frankrike. Som sagt, var inga beslut är fattade, men jag vill ge en bild av var vi står i vårt analysarbete och vart vårt fokus ligger, och vi återkommer när vi har landat frågorna och vägen framåt. Och med det så går jag över till det beslut som regeringen då avser att fatta på torsdag, som rör ett uppdrag till polisen att intensifiera arbetet med kontroller vid inre gräns. Och som Säpo-cheferna och jag själv redogjorde för vid en pressträff i förra veckan, så har vi alltså en eskalerad hotbild mot Sverige från aktörer inom den våldsbejakande islamistiska miljön. Sverige har gått från att vara ett legitimt till ett prioriterat mål för terrorattentat efter koranbränningarna i januari i år. Och därför vidtas också en rad åtgärder som tar sikte på att möta situationen här och nu. I torsdag så beslutade regeringen om ett uppdrag till Säkerhetspolisen att stärka samverkan mot terrorism med 15 myndigheter och att intensifiera det operativa samspelet mellan Säpo, polisen, Försvarsmakten och FRA gällande bland annat individer som bedöms utgöra attentatshot mot Sverige. På grund av då, nu ska jag se vilken vi är på här, där är vi på, ja. På grund av det försämrade säkerhetshotet så bedömer regeringen också att det föreligger ett ökat behov av kontroll över vilka som försöker resa in i Sverige och i vilka syften. Den inre gränskontrollen är en åtgärd som ger förutsättningar för att kunna identifiera inresande personer som kan utgöra ett säkerhetshot eller på annat sätt hota allmän ordning och säkerhet. Och i maj i år så fattade regeringen därför ett beslut om tillfälligt återinförande av gränskontroll vid den inre gränsen. Det beslutet sträcker sig fram till början av november. Polismyndigheten har då i uppdrag att säkerställa och genomföra kontroller vid inre gräns och andra typer av gränskontroller. Och sen då där uppdraget gavs polisen så har säkerhetsläget försämrats. Vi har alltså gått från att vara ett legitimt prioriterat mål för terrorattentat, och det menar vi också måste återspeglas i våra instruktioner till våra myndigheter. Och därför vidtas nu en rad åtgärder för att möta situationen. Ett ytterligare steg för att stärka det här arbetet, det är då att ge polisen
ett uppdrag att arbeta med det på ett mer intensivt sätt. Och det är egentligen två delar. Det ena är då den återinförda gränskontrollen i maj. Och det andra är en ny lagstiftning som träder i kraft idag. Som ger polisen bland annat ett utökat utrymme att genomföra inre utlänningskontroller i gränsnära områden. Det innebär att man får en möjlighet att genomföra kroppsvisitation och genomföra genomsöka fordon, leta efter ID-handlingar, utökade möjligheter till kamerabevakning i gränsnära områden baserat till exempel på underrättelseinformation. Och syftet med det här regeringsuppdraget är alltså att stärka polisens arbete och därmed bättre kunna förebygga hot mot den inre säkerheten mot bakgrund då av det sämre säkerhetsläget. Det här är ett strategiskt inriktningsbeslut från regeringens sida. Det är upp till myndigheterna att själv avgöra hur beslutet från i maj månad och den lagstiftning som idag träder i kraft ska användas konkret. Men det kan exempelvis handla om att genomföra fler gränskontroller och att, så att säga, skala upp de nya möjligheter som nu ges när det gäller kroppsvisitation genom sökningar av fordon med mera. Så sammanfattningsvis, sämre säkerhetsläge, ökat behov att se vilka som söker sig till Sverige, ett tydligt uppdrag till polisen att intensifiera det här arbetet. Det ska så att säga ske genast, men också samlat redovisas till regeringen i mars nästa år. Och med det tror jag vi är klara. Tack Gunnar. Man måste alltså ha två tankar i huvudet samtidigt här. Regeringen står fullt ut upp för svensk yttrandefrihet i Sverige och internationellt. Men regeringen värnar också fullt ut svenska säkerhetsintressen. Intressen för svensk nationell säkerhet, för svenskar i Sverige och svenskar i världen och svenska företag utomlands. Båda de här sakerna är viktiga. Yes. Då öppnar vi upp för lite frågor. Är det så att man har fler än en fråga så kan man ställa dem samtidigt. Så effektiviserar vi lite. Vi börjar med TT här framme. Ja, tack Ulf Kristersson. Jo, men en rak fråga. Vill du förbjuda koranbränningar eller inte? Och ja, en annan fråga, ytterligare en fråga då om Richard Jomshofs uttalande här där han kallar profeten Mohammed en massmördare och en slavdrivare. Tar du avstånd från det uttalandet? Jag tycker alla människor i Sverige, inklusive Richard Jomshof, ska tänka sig för hur man uttrycker sig. Jag tycker man ska göra det i största allmänhet av respekt för andra människor. Allt som är lagligt att säga är inte lämpligt att säga. Eller på engelska, lawful but awful, som en amerikansk president tror jag uttryckte det. Det tycker jag är viktigt att säga. Inte minst i ett läge där det är allvarliga säkerhetshot internationellt som också riktar sig mot Sverige. Då bör man betänka det och besinna sig. Sen har vi yttrandefrihet i Sverige som bekant. Några generella stora lagförändringar är inte aktuellt, utan det som är aktuellt just nu, det är precis det som justitieministern beskrev här. Vi överväger om det vore lämpligt att ändra i ordningslagen så att man kan ta bredare hänsyn till om tillstånd ska ges eller inte. Som en del vet så är man alltså mycket precisa om det skapar lokala ordningsproblem eller smittspridningsproblem, om jag läste saken lagen rätt. Då kan man alltså neka. Det anses fullt förenligt med den svenska yttrande- och demonstrationsfriheten. Vi överväger då om man har en bredare definition på detta så att fler allvarliga störningar kan inkluderas. Därför jag sa vi står upp för den svenska yttrandefriheten fullt ut. Det gör alla i Sverige. Men vi måste också värna mycket starka svenska säkerhetsintressen. Så där, då tar vi TV4 där, bak, mitten. Fråga till statsministern. Jag tyckte du gled undan frågan om Richard Jomshof där. Gör du något för att byta ut ordföranden i justitieutskottet? Det är ju en uppgörelse mellan partierna om vilka utskottsposter man ska ha. Du skulle kunna trycka på för att flytta på Richard Jomshof som kastar bensin på en brinnande brasa. Den andra frågan är, du gick till val på att agera snabbt utan långdragna utredningar. Nu förbereder ni direktiv till en eventuell utredning om att ändra ordningslagen för att kunna stoppa koranbränningar. Hur många år ska det ta?
Om vi börjar med den senare frågan. Nej, det tar inte många år, men jag tror att alla förstår att inte minst i upphettade lägen så måste man ha ett kallt huvud när man tittar på olika möjligheter. Dessutom vet ju alla som har läst 5 poäng statsvetenskap att det krävs alltså utredningar innan man ändrar lagar i Sverige. Så det är bara för att se det självklara. Därför tittar vi på den frågan just nu. Eftersom vi tycker att vi står inför allvarliga säkerhetshot som skulle kunna påverkas av en annan lagstiftning. Men vi tar det här på allvar och gör det på ett seriöst sätt naturligtvis. Man schabblar sig inte genom lagstiftningsarbete. Bara för att det är ett akut läge. Det andra jag vill svara så här. Ingen regering berättar för riksdagen vad den ska göra. Det är viktigt. Allra minst en statsminister. Utan jag lägger mig inte i naturligtvis vilka utskottsordförande som riksdagen har. Däremot svarar jag på frågan. Jag tycker inte man ska uttrycka sig generaliserande och fraktfullt om andra människor eller andra religioner eller andra länder. Utan jag tycker inte minst i ett upphettat säkerhetspolitiskt läge ska man vara lite aktsam om orden. Så där, då har vi en fråga från SVT framme där. Jag har 2 frågor, en på svenska och en på engelska till EBU. Första frågan, du har fått kritik av oppositionen för att du har varit frånvarande under den här krisen. Vad har du varit någonstans och vad har du gjort? Jag noterar att en del i oppositionen vill göra utspel om detta. Jag har varit fullt fokuserad på nationell svensk säkerhet. Jag har jobbat dag och natt tillsammans med Gunnar Strömmer och med flera andra statsråd, inte minst Tobias Billström. Med precis de här frågorna. Ständig kontakt hela tiden. Här har inte varit någon semester kan jag garantera. Dessutom har vi varit mycket noggranna med att informera oppositionen i de väldigt formaliserade format som finns för detta. Utrikesnämnden och utrikesutskottet. Och i separata samtal med ledande justitieföreträdare. Det här är inte tiden för allmänna inrikespolitiska utspel. Det här är allvarliga saker. Om jag bara får lägga till en, jag noterade, jag har ju själv varit partisekreterare som det heter, så jag vet ju lite hur slipstenen dras i opposition och det ligger väl i sakens natur. Man kan notera att när utrikesnämnden sammanträdde för informationsgivning om just de här frågorna den 17 juli så var ingen ledande socialdemokrat på plats, varken partiledare eller försvarspolitisk talesperson eller utrikespolitisk talesperson. Och så vidare. När utrikesutskottet så småningom fick informationen 10 dagar senare av utrikesministern så var det väl 3 av 5 socialdemokrater som var där. Så som sagt var min partisekretariatbakgrund gör väl att jag ungefär förstår hur slipstenen dras. Men den som är intresserad så att säga av sakliga förhållanden kan se på sådana saker. Jag har för egen del också haft personlig kontakt med alla företrädare och gruppledare i justitieutskottet för samtliga oppositionspartier under den här perioden. Så det är självklart att vi håller riksdagen och enskilda partier informerade. Både enligt ska säga, den gäng som är formella ordningen men också genom informella kontakter. En fråga på engelska också hörde jag där. Vi tar den snabbt. European Broadcasting Union, how serious is your analysis of this situation and how do you think it could affect the Swedish NATO accession? Well, it is hard to assess, honestly. I think it is a serious situation where national Swedish interests are being threatened to some extent in a very explicit way, to some extent and more in other ways. And we take it seriously, and therefore I had very intense contacts with the Danish Prime Minister the other day concerning these topics, and we try to deliver the message that we very firmly stand up for the values of Denmark and for Sweden, but also firmly oppose those who are simply trying to be offensive and in a very brutal way, and we honestly everything that is legal is not appropriate. It can be lawful but still awful, and we try to promote a respectful tone between countries and peoples, and think that that's the good way of getting forward. Så där, då tar vi Sveriges Radio här.
Ekot, Birgitta Johansson. Jag har två frågor till Ulf Kristersson. Det ena gäller det här dokumentet från OIC. Apropå narrativ, anser du att det här är ett narrativ om yttrandefrihet i en demokratisk stat? Jag tänker på, man vill ju ha förbud inte bara mot att bränna koraner, utan överhuvudtaget så ska man ha respekt för heliga skrifter, symboler och så vidare. Det här är ett dokument då som länder som Syrien, Afghanistan, Iran, Saudiarabien har tagit fram. Är det en bild som du kan acceptera? Min andra fråga är, har regeringen någon annan plan för hur man ska stoppa koranbränning i ett kort perspektiv? Finns det någon lagstiftning som inte har prövats än nu? Eller ska vi räkna med att det här fortsätter i avvaktan på en ny lag? De exakta legala frågorna överlämnar jag med varm hand till justitieministern, så att jag inte uttrycker någonting som får honom att tveka. Det vore dumt. På den första frågan, så låt oss vara tydliga med att det är ju väldigt olika länder. Sverige, vi står fullt ut upp för svensk yttrandefrihet. Det är viktigt. Vi har helt olika politiska system, helt olika syn på mänskliga rättigheter, inklusive yttrandefrihet. Så det tycker jag det är viktigt. Det är inte så att Sverige anpassar sig till andra länders krav på Sverige. Det gör vi inte. Vi analyserar nu den texten, och det har varit viktigt för den svenska regeringen att säga också att det som sägs lagligt i Sverige är alltså inte ståndpunkter som Sverige som land står för. För Sverige är det viktigt att ha goda relationer med alla möjliga olika tänkbara länder runt om i världen. Inte minst av naturliga, av kommersiella skäl. Ska svenska företag och svenskar kunna verka utomlands, så måste vi också kunna skydda deras intressen på olika sätt. Och det ska vara förenligt med svensk lagstiftning här hemma. Så att det här är komplext är väl alldeles självklart naturligtvis. Deras kommuniké nu, den analyseras på Utrikesdepartementet just nu. Och så får vi se exakt vilka slutsatser vi ska dra av den texten. Men att de länderna har ju sinsemellan olika lagstiftning också. Men att den lagstiftningen ofta skiljer sig radikalt från Sveriges, det är ju självklart för alla människor. Lagstiftningen. Ja, tack. Ja, man kan naturligtvis säga att grunden för de här manifestationerna är ju den tillståndsgivning, den tillståndsprövning som sker i varje enskilt fall och som görs av polisen. Och den utgår från ordningslagen, och det har ju varit som sagt en fråga under våren då, vilka omständigheter får man väga in vid den tillståndsprövningen. Polisen avslog som sagt ett antal prövningar med hänsyn till terrorhot och andra omständigheter som äventyrde landets säkerhet, men det underkändes av domstolar, och där står vi. Och det är den situationen som vi nu ser över. Vad betyder det då i praktiken när det gäller förekomsten av sådana här allmänna sammankomster? Ja, det betyder att polisen får ta ställning till varje ansökan i det konkreta fallet och se om det finns omständigheter som gör skäl att inte lämna tillstånd. Då handlar det ju oftast om, som sagt, ordning och säkerhet på platsen, den typen av omständigheter. Om det finns skäl att så att säga förlägga en ansökt manifestation på en annan plats eller vid en annan tidpunkt än den som har sökt och manifestationen har önskat. Man kan väl notera också att det pågår förundersökningar i något eller ett par fall om någon av de här manifestationerna har så att säga varit hets mot folkgrupp givet det sammanhang, den kontext och vad som har sagts och så. Men det är så att säga i den legala miljön som tillståndsprövningen sker. Och det är alltså ingen skillnad idag jämfört med då för ett halvår sedan eller ett år sedan eller för en del två eller fem år sedan. Sen är det ju också så att i de konkreta fallen så har ju polisen dialog med de personer som ansöker om tillstånd. Där lyfter man ju till exempel säkerhetsfrågor som rör den person som ansöker om tillstånd. Men det är det legala, det är liksom den legala ramen för detta. Och det är klart att den fråga vi ställer oss är det så vi vill ha det, eller vill vi att andra omständigheter också ska kunna lägga till grund för de här tillståndsbesluten, och det är det den här analysen nu handlar om. Jag får lägga till två saker detta. Det första är att i ett fritt land som Sverige har man mycket stora friheter. Men med mycket stora friheter följer också mycket stort ansvar. Och då har vi ett gemensamt ansvar.
att agera på ett sådant sätt att vi inte utsätter Sverige, svenskar och svenska intressen för stor fara. Det här kanske är ovant för många svenskar att behöva tänka i de termerna. Men så ser världen ut just nu. Med frihet följer ett stort ansvar. Det andra är att man ska alltså inte komma till Sverige om man i huvudsak vill använda Sverige som scen för att åstadkomma skada. Det fanns skäl för att Tyskland nekade Paludan att komma in i Tyskland. För att ta ett exempel. Det är ingen allmän mänsklig rättighet att komma till Sverige och utnyttja Sverige internationellt. Så där, då tar vi dagens nyheter här framme. Jag har också två frågor, en till er var. Med tanke på det här du sa senast, Ulf Kristersson, tycker du att Richard Jomshof har tagit stort ansvar för Sveriges säkerhet genom sina uttalanden? Nej, jag tycker jag sa just det. Jag tycker alla ska besinna sig hur man uttrycker sig just nu. Man har friheter att säga nästan vad man vill i Sverige. Men jag tycker också att man ska tänka hur man uttrycker sig för att det kan få andra konsekvenser. Hur bedömer du att det påverkar Sveriges säkerhet, hans uttalanden? Det kan ju ingen ha en aning om hur varje enskilt uttalande. Men jag tycker i en upphettad situation så finns det skäl att tona ner läget. Kyla ner läget. Få en vettig dialog också med andra länder som vi vill kunna ha en vettig dialog med. Snarare än att hetta upp situationen. En fråga till Gunnar Strömmer då. Jag tänker det här med hur man ska se på rikets säkerhet. Hur man ska göra en bedömning i ordningslagen. Hur ska den gränsdragningen kunna göras? Jag menar det, om det är en demonstration mot kriget i Ukraina och Ryssland, då kanske Putin blir lite sur. Är det, och att det ökar hotbilden mot Sverige? Alltså hur, och det finns många liknande situationer. Hur ska man kunna göra en sån här gränsdragning på ett rättssäkert sätt? Tack, det är en mycket berättigad fråga. Och det är ju, jag sa ju också att ett skäl till att vi gör det rätt noggrant, det är att man måste också noggrant analysera risker och sårbarheter med att ha en sån möjlighet. Och de intresseavvägningar som måste göras i det konkreta fallet. Alltså, till att börja med så tycker man kan utgå från hur ordningen ser ut i andra länder. Jag tror att om man ska gå en sån här väg så bygger det naturligtvis på att man måste kvalificera det här väldigt stramt. Och att det måste vara en prövning inom strama tyglar och att det måste vara så att säga en myndighetsprövning och domstolsprövning, alltså allt det som vi normalt sett så att säga använder oss av vi i all tillståndsgivning också enligt ordningslagen. Det är ju också så att man kan säga att frånvaron av det skapar ju också sårbarheter. Det är ju där vi så att säga befinner oss. Att det är klart att å ena sidan kan man naturligtvis säga att det finns, man skulle kunna tänka sig en risk för att man blir exponerad för ska säga, yttre påtryckningar som fått genomslag i någon slags praktik sätter gränserna för svensk yttrandefrihet. Å andra sidan kan man säga dels att det finns ett visst utrymme redan idag och, för regeringen att gripa in när det gäller rikets säkerhet. Vid krig och krigsfara står det faktiskt i ordningslagen. Så att, frågan är ju bara om terrorhot exempelvis eller andra allvarliga säkerhetshot är av det slaget att det också bör så att säga inbegripas. Eller om det inte är det. Och det andra som jag ändå tycker man måste ta fasta på det är som sagt att om man tittar på hur andra länder ser ut att hantera situationerna så har man så att säga antingen gått den här ska vi kalla det för förbudsvägen, att förbjuda vissa yttranden, alltså Finland och trosfriden. Eller har man skapat sig något större marginaler, ordningslagsvägen, att beakta viktiga nationella intressen den vägen. Så att det råder ingen som helst tvekan om att det finns svåra avgränsningsfrågor här. Och det är därför också det här arbetet måste göra noggrant. Och apropå den fråga som ställdes av Ulf Kristoffersson tidigare om tempo, så kan man säga att möta den det omedelbara säkerhetshotet, ja det gör vi ju inte genom forcerade lagstiftningsprojekt i grundlagsnära områden. Utan det måste man göra med myndighetsarbete, andra åtgärder och en tillämpning av den befintliga lagstiftningen. Men man kan säga att hela den här samlade situationen som vi nu befinner oss i med ett mycket så att säga, allvarligt säkerhetsläge i Sverige reser ändå den här frågan och det är därför vi tar den på stort allvar. Får lägga till två saker. Den samlade situationen visar att vi är alltså sårbara i Sverige idag. Vi har stora sårbarheter som många svenskar kanske inte var medvetna om.
Och då måste man acceptera att det är på det sättet och se om det går att göra någonting åt det. Det andra jag vill säga det är att Sverige har, som ni hör, numera en mycket kvalificerad jurist som justitieminister. Det är på tiden. Så där, då har vi Expressen som sitter på andra raden där. Ja, två frågor till statsministern då. För det första, du jämförde den här situationen som råder just nu med andra världskriget. Att det är den allvarligaste säkerhetspolitiska situationen sedan dess. Vad finns det för konkreta hot eller risker för svenska medborgare? Och jag undrar också, hur ser samarbetet ut med Sverigedemokraterna just nu? Hur väl förankrad är den här analysen av ordningslagen som ni föreslår? Den första frågan är, den är ju, jag menar, det var ju ingen vetenskaplig utsaga, utan jag tror att alla tycker nog att vi har ett krig i vår omedelbara närhet som bedrivs av Ryssland, så får man nog gå tillbaka till andra världskriget för att se samma allvar. Sen kan man säkert kvalificera den ytterligare på andra sätt. Så jag tycker den jämförelsen står sig rätt väl också. Att Sverige nu också befinner sig i ett kraftfält där vi också kan utnyttjas av andra länder. Den uppenbara kopplingen är ju att Sverige alltså entydigt står på Ukrainas sida. Och att Ryssland har mycket starka intressen av att begränsa stödet till Ukraina. Starka intressen av att begränsa NATOs expansion. Och det som nu händer är alltså att NATO får nya medlemmar i Rysslands omedelbara närhet. Så jag tror att man ska förstå att det finns ett allvar i detta som jag tror de flesta kan förstå. Framförallt om man vet vad som hände under andra världskriget. Det andra, alltså, det här är vilka utredningar som eventuellt tillsätts för att titta på ny lagstiftning. Det är en fråga som regeringen äger helt och fullt själva. Sen är det som Gunnar Strömmer sa, vi är ju måna om att göra så här komplicerade saker i så brett stöd som möjligt. Och därför har ju Gunnar haft diskussioner med, tror jag, alla oppositionspartier om den här saken. För att resonera hur de ser på svensk utsatthet, olika möjliga vägar framåt. Så att vi tar det här på mycket stort allvar. Går det att få bred enighet i nationella säkerhetsfrågor så har jag alltid velat ha det. Det är därför jag är så bestämt emot att hålla på och tjafsa om saker och ting där vi nog skulle kunna enas om att skydda Sverige, en viktig uppgift för alla partier i Sverige. Jag undrar om risker för svenska medborgare. Finns det några konkreta? Alltså risker. Jag tycker, vi brukar ju säga att för de detaljerade beskrivningarna så ber vi våra underrättelsemyndigheter att, och de beskriver ju ibland ganska sparsmakat, det är deras uppgift, men ibland också ganska tydligt som Charlotte von Essen häromdagen, att det finns alltså förhöjda risker. Och de är tydliga. Och det finns skäl till att vi står i väldigt tät kontakt med de samlade svenska underrättelse- och säkerhetstjänsterna just nu. För vi vill ha detaljkoll på vilka risker som finns. Och att i den här globaliserade sociala medietiden där en eld, bokstavligt talat, på en plats omedelbart sprids runt hela jorden, då ökar risken exponentiellt. Det är nog en risk som de flesta kanske inte var tänkte på för bara några år sedan. Och vi brukar ju säga där att medborgare ska inte vara rädda. Man kan leva sina liv så att säga i vårt öppna fria samhälle. Sen kan man säga att när det är ett allvarligt säkerhetsläge, så det understryker Charlotte von Essen också i, alltså säkerhetspolisens chef i torsdags när vi hade pressträffar om det. Att man kan vara lite extra vaksam. Ser man någonting som man tycker verkar konstigt eller någonting som man inte känner igen eller som inger oro, så kan man också slå en signal till polisen lokalt och berätta om det. Och det andra är väl att också vara medveten om att det är många aktörer som också har ett intresse av att öka trycket mot Sverige i det här läget, till exempel genom att kasta ytterligare bränsle på brasan eller underblåsa missförstånd, exempelvis i sociala medier eller på andra håll. Alltså att vara, man ska alltid vara källkritisk, men att nu vara liksom extra, kan man säga, vaksam också på sånt. Mm. Där har vi en sista fråga längst bak där i vitt.
i vitt. Hur ser du på att ert största samarbetsparti är ett islamkritiskt parti? Hur påverkar det ert handlingsutrymme och är det en belastning? Och sen har jag en till fråga. Hur ska ni nu kyla ner den här situationen som har liksom blivit eskalerat mer och mer? Och är ni nöjda med ert arbete som ni har gjort hittills när det nu har eskalerat och eskalerat? Om vi börjar bakifrån, vi är nöjda med det arbete vi har bedrivit. Vi har bedrivit ett mycket intensivt arbete som jag skrev på många olika fronter. Allt ifrån religiös dialog till ren diplomati, till rent underrättelsearbete, till rent justitiearbete och väldigt många saker. Och allt detta tycker jag har skett bra på ett bra sätt. Men vi har den lagstiftning vi har. Och det är viktigt att komma ihåg det. Allt vi gör är inom nuvarande lagstiftning, självklart. Och den sätter oss på prov just nu ganska mycket. Så det tycker jag. Och jag utesluter inte alls att vi kommer få nya problem. Vi är helt medvetna om att de här sakerna inte är över på något vis. Vad kan ni göra för att kyla ner det? Vi försöker föregå med gott exempel. Det vill säga att ta ner samtalstonen både nationellt och internationellt. Var noga med att de som kommer till Sverige med syften som är förenliga med svensk lag och med svenska säkerhetsintressen. Så ungefär alla de här sakerna som vi har varit på här, det är det vi nu gör för att ta ner detta. Och det tycker jag alla i Sverige borde göra. Sen förstår ju alla svenskar att vi rår inte på vad människor i andra länder gör och säger och tycker. Men även de måste vi kunna ha fungerande dialog med. Och det har Tobias Billström haft intensiv kontakt med den senaste tiden. Jag tycker också att diskussionerna vi hade här i helgen intensivt med Danmark var väldigt viktiga. För vi är två väldigt näraliggande länder. Geografiskt som alla vet, men också politiskt, traditionellt, kulturellt på många sätt, lagstiftningsmässigt. Men också, vilket ju många känner till, att de har ju haft många problem som vi har nu före den här krisen. Så där vi tittar på Danmark. Invandringspolitiken, där de låg 10-15 år före oss. Brottsbekämpningen, där de ligger 10-15 år före oss. Så vi har mycket att ta lärdom av från Danmark. Och när vi nu upplever den här sortens problem gemensamt så fanns det starka skäl att försöka samarbeta även där. Och Mette Fredriksson är en utomordentligt bra samarbetspartner till mig, vill jag understryka. Jag uppskattar den kontakten mycket. Jag har aldrig värderat partier i Sverige utifrån religiösa aspekter. Vi lever i ett religionsfrihet i det här landet, inklusive att inte tycka någon religion är bra överhuvudtaget, det lägger jag mig inte i. Utan det jag lägger mig i är att jag tycker att man ska uttrycka sig på ett sådant sätt som värnar svenska säkerhetsintressen, inte försämrar dem. Så där, hörni, då tar vi och avslutar den här presskonferensen. Justitieministern stannar och tar enskilda intervjuer, men håll det gärna ganska kort för ni är ganska många. Tack så mycket.